Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets hus. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sports hockeymagasin, och nu handlar det om kvartsfinaler och vi befinner oss på Motortrend Våxnäs. Och jag ska hälsa välkommen till mina två gäster. Thomas Rönnqvist, välkommen. Tackar. Jonas Höglund, välkommen. Tack så mycket. Nu börjar vädret bli bättre och varmare och tempen börjar stiga i hockeyn också, Thomas. Slutspelstider, det är som det ska vara. Så är du, Jonas? Nej, det är bästa tiden på året för hockeyspelare. Så att det är nu man vill vara med och spela. Längtar ni tillbaka till den här tiden när ni var med själva? Ja, det är klart att någonting man längtar tillbaka till så är det just den här perioden på säsongen när det var som allting ställs på sin spets lite grann, och det var som du var inne på, vädret blev lite finare och det är skönare känsla och bra stämning överallt, och det är mycket, eller det är kanske mer fokus på hockey än bara normalt. Det är alltid bra fokus på hockeyn och säsongen, och man just i slutspelstiden så är det lite extra mer fokus, och det tilltalade mig. Och stan kokar lite kanske? Ja, det märks ju att temperaturen stiger och det, som du sa, vädret blir varmare och så, det är lättare att generera ny energi och så vidare. Så att, nej, det är nu avgörandet ska ske. Ska gå tillbaka lite grann här då och kika lite grann på kvartsfinalerna som har varit. Och vi inleder väl med Luleå och Växjö här då, där Luleå vinner med 4-1. Jag vet ju det, Thomas, du hade lite varning där på Växjö där, ja. Men det var egentligen aldrig något snack. Nej, det var det ju inte. Nej, jag trodde att kanske de här lite äldre pjäserna i Växjö som har varit lite anonyma så där, inte riktigt levt upp till sin kapacitet, att de skulle få en kick nu när slutspelet börjar. Men det, så blev det ju inte, utan Luleå imponerar och de gjorde det riktigt bra. Det var väl aldrig något snack. Kom aldrig igång riktigt Växjö. Fick aldrig tag i Luleå. Nej, men det visar väl sig också nu med tanke på vad man läst sista dagarna hur de ska bygga om laget och sådär. De här som har varit med några år och dyra spelare som Pessonen och Kiskinen och de här, de har gjort sitt nu helt enkelt. De levererar inte efter vad de har betalt, så då får de också tacka för sig nu. Jonas, Luleå Växjö för dig där. Jag var inne på samma sak som Thomas. Jag trodde att det var någon kvartsfinalserie där det kunde bli en litet oväntad segrare, så var det ju den här. Annars så trodde man ju liksom att favoritlagarna skulle ta det. Men i den här serien så trodde jag kanske att Växjö skulle skaka om Luleå mycket mer än vad de... Ja, de meddes ju inte klara av någonting. De vann en match, men sen så... Så det var inte någon snack helt enkelt. Luleå var för starka och har varit starka hela säsongen, så Luleå är fortfarande en guldkandidat, tycker jag. De är starka. Verkligen. Vi går vidare på andra kvartsfinalen här som vi har pratat om tidigare då, men Frölunda Malmö. Och det var väl lite snack kanske att Malmö skulle kunna ge Frölunda en match. Jag vet, var inne på att när det har gått någon match så kanske sätter sig och de kanske fortfarande var med. Men de var inte med på i princip hela vägen. Frölunda bygger ett nytt lag här med lite tyngre, lite mer vuxet lag. Och det var ett lag på plan, ja, tyckte jag. Det var ju ingen snack det här året. Det var väl kanske mycket... Det var lite revanschlusta också i och med uttåget förra året när Frölunda fick stryk av Malmö. Sen så... Om man tittar spelare för spelare så är Frölunda mycket starkare än vad Malmö är, tycker jag, och det visade sig också. Förra året så fick Peter Andersson, coachen i Malmö, lite mer spelrum, lite mer tjuv- och rackarspel. Han kom aldrig till i år liksom att skaka om Rönnberg, eller jag vet inte hur mycket han påverkade så, men det var mycket mer snack förra året vad jag kommer ihåg i den serien. Så att i år så var Frölunda för starka och för överlägsna helt enkelt. Och Lars och de här killarna har ju imponerat väldigt, väldigt mycket. Frölunda Malmö för dig då, Thomas? Nej, det är ju som Höga säger här. Det levererar i Frölunda. De har ju ett betydligt bättre lag. Och sen när stjärnan också levererar som Lars och Rexani och Hjalmarsson och Joel Lundqvist och de här. De kliver fram och
då var det ingen snack, utan då är Frölunda det bättre laget. Ja, det var ju en rejäl markering kan man säga, den Hjalmarsson kör på, även om det kanske inte var helt medvetet, på Sylvegård som kanske ska in under skinnet på Frölunda-spelarna. Ja, det kan man väl säga. Det var väl Sylvegård som skulle försöka sätta Malmö i respekt lite grann och kanske spela lite mer fysiskt på Frölundas stjärnor, men så blev ju inte fallet. Jag tror Frölunda var lite för snabba och för kvicka för att få tag på, så att säga. Det var väl som väntat kan man säga. Ja, samtidigt. Jag tror att Frölunda-spelarna var ju väl förberedda på att ska Malmö slå oss i år, så tror jag att det enda sättet är ju antingen att vi underpresterar eller att vi tillåter Sylvegård och så vidare, de här killarna som har det spelsättet, att vi tillåter dem att krypa under skinnet på oss. Det är den enda chansen Malmö har, och jag tror att Frölunda var väl förberedda på hur det skulle se ut och vad Malmö skulle försöka med. Så nej, de gav dem inte en chans helt enkelt. Djurgården, Skellefteå, det är bortaplan visar sig vara bäst i den här serien, och Skellefteå har ju varit på väg neråt lite några år. Djurgården lite osäkert, men vinner relativt klart det. Ja, det är kanske lite överraskande siffror. Jag trodde nog att Skellefteå skulle kunna ta någon eller ett par matcher till. Djurgården fick till det när det behövdes. Det här att de vinner på bortaplan och förlorar hemma. Ja, men jag tror inte att det är så egentligen, utan det är nog mer en tillfällighet. Men bägge de två lagen är ju sådana som de går i vilken trafik som helst egentligen. Men nu ser man ju att Skellefteå... Eran är på väg lite. Ja, lite grann så. De har haft svårt rekrytera i samma dignitet som de har tappat. Och det är klart att då visar det sig i slutändan. Försöken med Olimb och Matti Altonen och Alvarez, och det har inte funkat. Nej, de har ju inte varit lika bra som de har tappat. Det är ju helt klart. Jonas, Djurgårdens Skellefteå. Ja, nej, jag är ju väldigt imponerad av Djurgården. Nu har ju inte jag följt hela den serien. Jag såg några matcher. Jag tycker Djurgården, de spelar med en sån fart och de har en bredd i laget som imponerar också. Så att Skellefteå har väl, de har ju sina spetsar i Lindström och Möller och de här killarna, och levererar inte de som förväntat, då ser det lite tunnare ut alltså för Skellefteå. Lindström har väl haft en sådär säsong med hans mått mätt, men ändå topp 5 i poängligan. Jag kommer inte ihåg exakta platsen på, men han levererade väl okej kanske i slutspelet, men för att Skellefteå skulle ha gått längre än vad de gjorde så skulle nog han vara bättre än vad han var, och även Möller. Sen så Jimmy Eriksson gick bort skadad, så att ett avbräck. Sen, jag tror att bredden fällde mer avgörande till den serien. Djurgården har i alla fall nästan fyra kedjor som kan bara går. Så att, skulle behöva hitta en riktigt bra center mellan Lindström och Möller kanske. Ja. Det skulle vara Jensen, men det blev ju aldrig det. Ja, nej, men de tappar han. Väl Lindholm eller vad heter han? Till Toronto. Ja, och han... Det visar sig att en sån spelare är ju viktigare än vad de tror kanske. Som går varje kväll, ja. Ja, och låter de andra spela framåt kanske och producera, och han sköter. Han blir länken mellan försvar och anfall. Ja, de måste sen få var det ju också att Sammen, han delar ju på Lindström och Möller också på grund av att få lite mer utspridning av stjärn, liksom få igång flera kedjor. Så det är ju också ett tecken då på att bredden är inte tillräckligt bred då i Skellefteå så att säga, så att de måste ju få, ja, de har lite att jobba med där uppe. Våran serie här då, FBK HV, när man ser första matchen, som jag ser en är lite chockad när man har sett Färjestad veckorna innan slutspelet, som hade en jättefin fart, spelare som Nygård dominerade fullständigt tyckte jag de sista veckorna på grundserien, och sen så får man aldrig igång ett riktigt. Nej, jag såg match 1 här hemma på plats och jag blev riktigt besviken på hur Färjestad spelade. Det var ingen fart, det var ingen slutspelshockey helt enkelt, utan de åkte på utsidan och så här, och det såg inte bra ut helt enkelt. Sen åker de ner till Jönköping och vinner match 2. Ja, då tänker man, då fick de tillbaka den där förlusten där. Sen då tror man att det är på gång igen. Nu är vi med igen, och sen så match 3, samma uppträdande igen. Så det var en serie som gick väldigt, svängde fram och tillbaka hela tiden, och man visste varken in eller ut, men
vad ska man säga, vad som fällde avgörandet i mitt tycke var ju då att i match 7 där, då klev ju stjärnorna fram äntligen då med Lindqvist och Nygård och Ryno där, den första kedjan. Det var ju faktiskt samma sak i HV. De som presterade där var ju ungdomskedja med Brännström och Törngren och vad heter han, Pontus Gustafsson, va? Nej, David Gustafsson, förlåt. Det var ju den kedjan som var överlägset bäst i HV. Så där också hade vi Färjestad då lite tur att inte Ljung och de här killarna levererade som de ska och förväntades göra. Thomas, vad säger du runt Färjestad HV-serien? Ja, nej, men vi varnade ju lite för innan det drog igång att nu har de varit lediga i en och en halv vecka och folk här hemma har gått och klappat dem på axeln och sagt att det här vinner ni lätt och hur bra de har varit, och de kanske inte riktigt har trampat till ordentligt på träningarna heller. Jag vet inte hur pass preparerade de var, men när man har skaffat sig hemmaplansfördelen och sen får stryk första hemma, då är klart att då blir det ju lite där på manschetten, men som väl var så tog de ju tillbaka den där nere. Sen var det ju lite fram och tillbaka där, men man ser ju återigen att som man säger, man vinner man förlorar med sina bästa spelare, och när Färjestads bästa spelare levererar, då vinner de matchen också. Du spelar många sådana stora matcher där du också, Jonas, men vad mycket mentalt? Ja, det är klart att det är mycket mentalt, och ju längre fram du kommer och du har inte så mycket överraskningar att komma med kanske. Man känner varandra ganska bra från seriespel, och man har mötts några gånger i slutspel, är också en sån här serie då, bästa av 7. Så att det är ju hur snabbt du laddar om, hur snabbt du kommer i fas igen, och liksom hur snabbt du kan glömma en förlust och ladda på igen för nya utmaningar. Färjestad förlorar första matchen, vinner tillbaka den andra, då tror man att nu svänger det vidare, men det gjorde inte det, utan då bröt det tillbaka en gång till. Och så höll det på. Ja, så höll det på. Men jag tror att det blev lite jämnare på grund av att inte många spelare kom upp i nivå. Och det kunde ha varit avgjort tidigare, men det är lite roligt med 7 matcher också. 7 matcher här, och du säger ju det, och det var ju så att några av våra bästa spelare, Ryno, Nygård, Lindqvist, klev fram. Men på samma gång så försvann det ju ganska tunga pjäser för HV. Törnberg, Sund, Törngren som också hade varit topp. Det var tunt att åka hit till en sjunde match. Ja, det var klart. Ändå pressade de Färjestad ända in i slutsekunderna. Så att all cred till HV, de gjorde det bra. Sen så tror jag också att när de klarar sig via play-in här, så man kan tycka vad man vill om just det formatet med play-in och så vidare. Men de kommer in och ingen förväntar sig att HV ska slå Färjestad då. Men de kommer in och kan spela avslappnat, och vi är ut mot Färjestad, det är ingen skam i det. Så att all press var ju på Färjestad också. Så att Färjestad, de gjorde det bra, de vann sin serie, de vann kvartsfinalen, de är i semi. Och nu tror jag också att det var en spärr som släpper för Färjestad. Nu tror jag bara att jag tror att det kommer bara bli bättre. Jag säger inte att Djurgården kommer bli en lätt serie, men jag tror att spelet Färjestad kommer prestera kommer vara bättre än det mot HV. Just ingångsfärden här, att Färjestad är favorit. Åker man nu i kvartsfinal så är det ett gigantiskt misslyckande för hela Värmland. Och HV hade ju allt att vinna där, och där måste man ju väga in i det här. Ja, men alltså, har du vunnit serien och när kvartsfinalspelet börjar, så är det ju matematik favorit naturligtvis. Och du har fortfarande inte liksom, du har inga guldmedaljer för att du vann serien, utan den får du i slutspelet, och det är klart att det blir lite annorlunda när det drar igång, och du har allt att förlora, och det är, oavsett turnering skulle jag vilja säga, så är kvarten alltid det svåraste att ta sig förbi. Så jag håller med Jonas där att nu kan de ju börja spela ut, för nu är det säsongen helt okej oavsett hur det går. Men runt match 4, 5, 6 då hade man ju dribblat med laget då, så att en annan som satt på sidan här, man funderade ju också vart tar det vägen det här, när man började sänka speltid på de bästa och öka på dem i fjärde, och då var Färjestad lite illa ute faktiskt. Ja, det var de ju, och det är klart att det är ju ett signalsystem också att tala om att levererar du inte så blir det i stiden mindre, men samtidigt så ska man ju komma ihåg att under säsongen när det var väldigt mycket skador och sådär, så fick ju Ryn och Nygård och Virtanen och några till kanske dra ett väldigt tungt last. Det är lätt att glömma det nu, men
Jag vet matcher där det är Nygård som forward spelade en 23 mellan 22 och 23 minuter. Det är klart att förr eller senare så visar det ju sig. Men nu får vi hoppas att det liksom, ja, de har fått en boost av att vara vidare och att de inte känner av någon trötthet, utan att nu kan de gasa på lite. Mm, Jonas, jag tror inte det var något trötthetstecken på det. Jag tror inte det var det som gjorde att istiden blev som den blev. Men jag tror att som ledare och sådär, så får du ju aldrig glömma vilka det är som tog dig till första platsen. Vad var det som gjorde att vi kom dit vi kom? Att vi vann serien, det beror ju på att vi hade de här ledande spelarna. Det var de som levererade match in, match ut nästan. Så att ja, men Nygård och de här, de har ju gjort sina bästa säsonger. Oskar Sten, Rydahl, det är de som ska leda laget. Och då gäller det, har de lett laget i grundserien, då ska de leda laget i slutspelet också. Även om det är helt olika hockey, men som tränare då förlitar du på att dina bästa spelare ska leda laget. Och i den här serien så det var väl lite så där fram och tillbaka då, fram till det var det som jag sa, att i match 7 då klev de ju äntligen fram, och det måste kännas otroligt skönt då för Pennerborn och killarna där bakom bänken, att äntligen nu känns det. Och nu tror jag att i och med att stjärnorna levererade där, då tror jag att de kommer bara växa av det också nu. Så nu tror jag att jag ser mycket fram emot den här, och jag tror att de kommer prestera mycket mycket bättre som lag och som individer också i semifinalen här nu. Vi ska kliva på semifinalen här nu, och vi startar med Luleå Frölunda. En och en halv vecka sedan här, då kändes det för mig i alla fall som det här är Sveriges två bästa hockeylag idag. Luleå Frölunda. Ja. När man såg spela och se vilka komponenter man har i laget. Ja, alltså men Färjestad har ju varit fantastisk också, så det kan man ju inte... Men jag måste säga, jag är otroligt imponerad av Luleå. De har levererat hela tiden. Man har trott att nu måste de få en svacka och nu måste det gå lite, få lite grus i maskineriet. Men de är disciplinerade och de gnuggar på. Det måste jag säga, de är svårslagna. Värva en kille som Erik Gustafsson, är du som är sportchef. Hur fixar man en sån sak när han värvar till Luleå? Och han är ju egentligen ifrån Sundsvallstrakten och han är väl ligans bästa back för tillfället och kan spela kanske 25-30 minuter i såna här tunga matcher. Ja, nej, han det är ju ett riktigt bra nyförvärv. Han har ju levererat. Vad säger du där, Luleå Frölunda? Ja, nej, jag har ju Luleå som favoriter, men man ska aldrig räkna bort Frölunda heller. Det ska bli en hyperintressant serie. Luleå har imponerat hela säsongen. Frölunda har ju varit lite upp och ner, men de avslutar säsongen starkt, så att jag vet inte vad som kommer fälla avgörandet där. Det är ju, i mitt tycke så kanske Luleå har bättre målvakt, ska jag säga. Sen har de ju Erik Gustafsson som sagt vad som kommer och det, men å andra sidan då har Frölunda Genoway, så att det är kanske inte riktigt i Gustafsson-klass, men ändå en väldigt, väldigt duktig back. Och sen så har ju Frölunda Lash då på forwardsidan, där Luleå kanske har bredden. Fler, ja, precis. Frölunda kanske är mer beroende av några få forwards som ska leverera än Luleå kanske har flera forwards som kan gå av match till match och vara matchvinnare. Så att ja, det ska bli väldigt intressant. Så är du Thomas, målvakt och backa forwards där, när du ser på det. Ja, nej, men det är ju som Luleå har ju bättre målvaktssida. Backsidan kanske något övervägande för Luleås. Lite mer kilo tycker jag på Frölunda, men kanske inte... Ja, men det är jättesvårt. Alltså, på pappret tycker man ju inte att det skiljer. Och kanske rent av Frölunda har bättre lag på pappret till mer bekanta namn kanske, ja, man ska säga. Luleå har ju verkligen fått fram en lagmaskin här, och det spelar ingen roll vad det står på ryggen. Varje kille går in och levererar och gör sitt jobb och fyller sin roll till 100%. Och det är klart, de har ju en spelidé som de tror på och som uppenbarligen fungerar för dem. Och de viker inte en tum, och det är jädrigt imponerande över så lång tid. Lite speciellt också Bulan, Jena Båset och Rönnbergen. De har känt varandra många år. Ja. Tror du de pratar med varandra veckan före, eller? Ja, det gör de nog, men
Men ja, det är väl alltid så, oavsett vad man har för relation till varandra, så när man, när man är inne i stridens hetta så att säga, då är det ju bara ett som gäller, och det är ju att vinna. Vi träffade Linus Johansson ute på hallen här, och han sa att det var lite tystnad nu mellan han och några gamla kompisar i Djurgården här. Vad tänker du om tränarmatchen då, Luleå och Frölunda? Ja, jag vet inte. Rönnberg är väl den som har mest rutin och kanske har några fler rävar bakom öronen än vad Bulan har. Men Bulan har ju kommit upp och gjort det riktigt, riktigt bra. Både i Brynäs där han är konsekvent. Och tog dem till final. Nu är det väl andra säsongen uppe i Luleå, eller vad är det? Andra. Ja, precis. Jag har gjort det jättebra. Jag verkar ju fått alla spelare att köpa in i det här systemet. Det är ju som att där är det ju verkligen. Gör du inte som jag säger så är du inte med liksom. Och det spelar ingen roll vilket namn det står på ryggen, så kör han är konsekvent i det. Men jag tror Luleå tar det, och det innebär ju också då att Bulan tar det. Tips då från dig? Ja, jag tror att det blir en lång serie. Jag tror det kan det bli minst 6 matcher. Kanske även 7, så jag säger 4-3 till Luleå. 4-2 till Luleå för Jonas. Vad säger Thomas där? Jag säger 4-3 då. 4-3. Jag sa 4-3, nu hörde du med 4 här. Ja, det här är ju en... Jag själv säger 4-3 till Luleå också. Jag tror det här kommer bli en riktig kanonserie. Och det är extra roligt i år nu. Nu kan man se en match en dag, så ser man nästa. Så i slutet sitter alla 2 skärmar. Ja, det är jätteintressanta semifinaler. Men nu går vi in på vår egen semifinal då. Färjestad-Djurgården, Färjestad bra målvaktssida, jag tycker Svensson har klev upp nu när det behövdes här i slutet, backsidan lite grann Färjestad, de här som Mellart kanske och Ivarsson, den här kom ju bort lite grann tyckte jag här i den här kvartsfinalen, och forwardsidan finns det oerhört mycket mer att ta. Jag tänker på en sån som Jasper Olofsson, han har ju en jätteverkerslåda, men det har varit några skott i ramen och lite grann, men det finns mycket att plocka av. Djurgården bra målvakt, Reideborn. Backsidan, ja, de har ju Hultström och har några stycken, men ändå kanske inte så vass. Forwardsidan, första linan, Josefsson, Rodin, Lilja. Och så är det lite spritt sen på Dick och Brunna Davidsson, Fjällby och lite, men det känns ändå som Färjestad är lite bredare. Ja, jag tycker det också, om jag håller med dig. De är lite bredare, men Djurgården är ju också ett sånt där lag som alltid går, de har alltid kör, spelar ingen roll om det är hemmaplan eller bortaplan, men bästa av 7 så tycker jag att Färjestad på väg upp lite grann nu igen, och några som har haft en lite tyngre än ett antal matcher nu kanske är på väg tillbaka, så tycker jag ju att Färjestad ska vara tillräckligt bra för att vinna bästa av 7. Vad säger du där? Nej, jag håller väl med. Målvaktsspelet kan man väl ge lika kanske, även om Reideborn har varit det bästa målvakt i serien, va? Men Marcus har ju imponerat stort, framförallt i slutspelet. Kommer upp med lite stora räddningar när det behövs. Ja, verkligen. Så att, utan honom så hade det nog kanske inte gått att slå ut HV, om man ska vara helt ärlig. Så att, backsidan, där ger jag ändå fördel Färjestad. Jag tycker Mellart första 3-4 matcherna var bästa backen. Sen så kom han väl bort lite grann. Han körde fysiskt, sen så tyckte inte han orkade hela vägen. Det har ju varit lite så med honom annars. Han kom ju sen första året. Han kom på artistkontrakt, och sen man tänkte det i början, wow, nu har det en jättebra backare. Men så går det så här, och det har gjort det hela hans tid i Färjestad. Ja, men det gäller att hoppas att han har vaknat på rätt sida. Ja, precis. Ja, men lite så kanske är. Och jag tycker ändå han är ganska smart. Han tar inte dumma utvisningar, utan han försöker att vara fysisk, och när han lyckas med det, då är han väldigt effektiv och bra för Färjestad. Så att, som jag var inne på första matcherna, tyckte jag att han var bästa back. Men bredd backsidan tycker jag ändå är plus fördel Färjestad. Forwardsidan likadant. Bredden och det som ska bli intressant nu är ju att Djurgården har ju som sagt en av seriens bästa kedjor med Josefsson, Lilja och Brodin. Vad gör Färjestad åt den? Kommer de att låta den gå, eller kommer de att sätta in en specifik kedja som ska liksom
ta bort den, förstår du vad jag menar? Ja, vad tror du? Tror du att man kommer matcha? Jag tror inte de kommer börja matcha, utan jag tror att de kommer spela som de vill göra här i början. Jag tror inte de kommer att matcha något specifikt mot just Josefssons kedja i första matchen i alla fall. Sen beror det väl helt på hur det går. Är det de märker om att de... jag skulle gärna se att de gjorde det, men jag tror inte att de gör det, utan jag tror att de kommer att matcha laget som de har gjort och sen så får tiden utvisa om de behöver. Men jag skulle gärna se att de satte in kanske en liten checking line mot den kedjan. Thomas, vad säger du runt matchning där? Ja, alltså det blir ju allt viktigare. Nu har väl inte Färjestad varit sånt lag har jag sett i alla fall, att de har... Har ingen sån riktig fjärdelina kanske? Nej, och sen inte kanske tittat så mycket på motståndarna, utan man har väl bedömt att man har ett eget material så att det ska vara motståndarna ska rätta sig efter dem då. Men det är klart att man får nog vara lite vaksam och inte bara låta det gå, utan märker man att vänta inte för länge utan matcha laget rätt. Och man kan ju också ifrågasätta det där ibland att med tekningar i egen zon och så vidare, att man kanske inte ska in med sina offensiva vapen då, utan låt någon annan se till så att de offensiva spelarna kommer in när det är tekning i anfallszon och sådär. Det finns ju massa grejer hur du vill matcha lag och så. Men det, jag tror att det kan bli viktigt här nu när det drar ihop så här. Och förhoppningen är ju också att man får igång powerplay lite grann. Jag tycker de har gått ner lite grann i passningstempo och så vidare. Det är svårt att få igång det, men det är en sån grej som sitter här uppe också. Det är väl till att jobba med sig själv när det inte kommer gratis så att säga. Jag tittar bak spegeln här på förra årets kvartsfinal där mellan Färjestad och Skellefteå. Jag intervjuade själv Pennerborn för att fråga Lindström Möller-grejen. Det går inte på dem, men det avgjorde kan man säga i två första matcherna. Ja. Det gäller att vara vaksam där. Ja, absolut. Absolut. Ja, nej, men det är ju som vi är inne på. Jag vet inte. Det är ju, Färjestad vill ju alltid spela sitt spel och det har ju inneburit då att man inte ska matcha kedjor mot varandra, utan det är, vi ska se till vårt hela tiden och så vidare. Och det har ju funkat uppenbarligen. De vann serien och de vann kvartsfinalserien. Men nu har de som sagt, nu, det är ju som du var inne på när du pratade om Lindström och Möller här tidigare. Så att det kan man ju tycka vad man vill om. Hade de kanske haft någon kedja så, eller backpar som alltid var inne mot den kedjan, så kanske inte de hade kunnat dominera så som de gjorde förra året. Och nu får man ju hoppas att jag är helt hundra på att de kommer att vara jättevaksamma på när Josefsson-linan är på isen och hela tiden. Och som Thomas var inne på, framförallt om Josefsson har teckning i anfallszon, då tror jag inte de sätter in kanske våran offensiva, utan då måste de ha kanske två centrar inne och så vidare för att vinna tek. Och för det är ju, ja, men då, och sen är det ju det, de är bra på att återvinna puckar tycker jag, Djurgården, och de ger sig aldrig, de åker skridskor hela tiden, så att det är mycket som Färjestadspelarna måste vara vaksamma på. Sen har vi ju våran godbit Dick Axelsson, ja, också. Så jag tänkte, där har vi ju en som kan falla avgörandet både positiv och negativ bemärkelse. Är man på honom och kommer under skinnen på honom så är ju mycket vunnet också, men samtidigt så är han ju ibland så kan det vara bäst att låta björnen sova lite till också. Men det är svårt. Men det här med matchning, jag tänker som i kvartfinalspelet här, så ändrar man och sen så fortsätter man med ändringen i nästa match. Det är ju ändå många av enheterna som har funkat bra under hela grundserien, så att man kanske ändrar för matchen och går tillbaka igen och till det som är tryggt. Ja. Så att det händer för mycket i laget. Nej, det får ju inte, det beror ju på hur ändringarna, ja, faller ut. Det är, ja, klart att faller det nya ut också på ett bra sätt så kan man väl ge den chans till. Men man ska nog inte vänta för länge och kanske gå tillbaka igen då ifall det inte skulle fungera. Men det vill till att vara vaken alltså. Det går fort i hockey som de säger. Och då börjar det, den här spiralen, då blir det svårare. Start hemma för det, eller en otäck match direkt som man kände man vill vinna, men nu var det inte, ja, så i kvartsfinalspelet, men ändå första matchen känns, ja, alltid lite speciell. Ja, nej, men jag tror egentligen så har det ju inte någon, ska ju inte ha någon större betydelse om du spelar borta eller hemma, det är samma mått på plan, men med det trycket och den som har varit i arenan så måste det ju vara fantastiskt att få gå ut här på hemmaplan, men det vill till och liksom förstå att ingenting kommer av sig självt, utan det vill till att preparera sig med rätt förberedelser och rätt fokus, och sen när pucken släpps då ska man vara
på hugget. Jonas. Nej, men så är det ju. Det är ju inte publiken som vinner matcherna åt dig, utan de hjälper dig att vinna matcherna med sitt stöd och så vidare. Det är ju samma mått på rinkarna som Thomas säger, men ändå, man ska ju dra nytta av hemmaplan givetvis och det stödet man har i ryggen, och det tror jag. Jag tror det hjälpte dem i match 7, för det var ett fantastiskt drag i hallen och det var riktigt kul att vara där och se. Och sen man hovet kommer vi att koka också, så att Djurgården vet, och det är det som är som motståndare att komma till hovet och spela inför den publiken där. Det är, man dras ju med i det där, man tycker det är ju fantastiskt. Och det kommer ju Djurgården göra när de kommer hit också. Förhoppningsvis så har väl de fans med som sköter sig också, och att det blir stor publik här i Karlstad, och då kommer ju de dras med av det också. Så att jag ser, det är väldigt ovisst, men jag tror ju stenhårt på att Färjestad tar det här. Både i Färjestads kvartsfinalserie här och i Djurgården så har ju inte hemmaplan betytt så mycket som man kanske trodde för. Ja, men jag tror att det är så starka lag, så att de många erfarna spelare och så där också, att man nu gäller det så mycket, så nu vill det till att inte vika ner sig, utan nu går man ut och kör. Men det som är lite oroväckande med Djurgården är väl att Davidsson-bröderna och Fjällby och de där vaknar till lite grann. Mm. De har ju jäkla fart i sitt spel, alltså. De har väl inte riktigt levt upp till fjolåret än, men nu börjar de ju röra på sig lite, så att de börjar ju också få lite mer bredd i sitt lag kanske än vad de har haft under säsongen. Mm. Ja, det var väl inte Josefssons kedjan som var den mest dominerande i deras kvartsfinalserie, utan det var ju, om man kollade match 6 där, vilka som klev fram. Det var Davidsson-bröderna, det var Fjällby, det var Sebastian Strandberg, Bergfors, Dick Axelsson. Det var inte så mycket Josefsson där, utan det jag är inne på, bredden där var ju starkare än vad Skellefteås var, men de är inte riktigt lika starka som Färjestad tycker jag, men de är bra. Men den stora skillnaden idag, om man tittar tillbaka 10-15 år när ni spelade i Färjestad och Färjestad hade bra lag, då var det ju stor skillnad till nästa lag. Idag är det ju så små marginaler mellan 8:an och 1:an i serien, och det har blivit mycket jämnare. Ja, det är ju lite grann naturligt för det försvinner spelare. Ja, men så är det ju. Ja. Ja, nej, men så är det ju. Det är ju, men man ser ändå nu så är det ju de fyra första lagen som är semifinal, så att på något sätt så är väl det ett kvitto på att man har varit bäst under en lång tid, men det är ju ingenting värt nu. Om du ser på HV, de hade kunnat slå ut Färjestad, kanske rent av vinna alltihop. Det med lite medflyt och så vidare, så att visst är det små marginaler. Matchbild. Hur tror du det kommer att se ut? Jag tror att det kommer att bli en väldigt bra matchserie. Ja, det är ju dukat för fest, och jag tror att bägge lagen är liksom, de vill ju vinna. Det är mycket rivalitet, det kommer att bli mycket kamp, men jag tycker ändå inte att det är något av lagen som har några, liksom, några dumma spelare, utan de kan spela tufft och fränt, men det är ändå spelet tror jag som ligger de varmast om hjärtat i bägge lagen. Nej, samma. Jag tror att första matcherna så tror jag att det kommer bli mycket smälla på, sätta sig i respekt, visa framförallt för Färjestads sida, så tror jag inte att, då tror jag att de kommer spela mer fysiskt imorgon än vad de kommer göra sen. De vill sätta sig i respekt och säga, ni ska veta att det är våran hemmaplan och så vidare. Sen framförallt första perioden kommer det vara mycket tuta att köra, tror jag. Så att, och ta kommando helt enkelt. Sen så kommer det fysiska spelet utmattas ut efter ju längre serien går, tror jag. Men i början av serien, det brukar alltid vara så, då ska man ska liksom sätta sig i respekt och så vidare och så där. Så att, men jag tror att det kommer bli mer fin skönspel, eller inte, jag ska inte säga skönspel, det är ju slutspelshockey givetvis, men i HV-serien var det ju ingen fin spel någon gång, utan det var ju mycket fram och tillbaka, hafsigt, mycket pucktapp, felpass och sådär. Det tror jag vi kommer se mindre av nu. Jag tror att det kommer bli mer, hur vet du, kombinationer och fina liksom sådana här grejer, samtidigt som att det fysiska spelet kommer att trappas upp ännu mer, tror jag, mot vad jag gjorde i kvarten. Målvakterna är absolut nyckelspelare naturligtvis, men sen till exempel en kille som Ryno i Färjestad,
som vi pratade inne på, powerplay, är det någon fler som du förväntar dig kommer att vara med och försöka och som kan göra skillnad här som ligger på gränsen? Ja, nej, men vi har ju pratat om dem och det beror ju på vilken roll man får också naturligtvis, men den linen klev ju fram här nu när det som bäst behövdes. Sen har vi ju som Jesper Olofsson där är ju en fantastisk spelare. Fin låda och fint skott. Ja, absolut. Och Sten och Rydal och det finns ju några fler. Och sen ja, vill jag ju gärna kanske ha igång en sån som Alexander också som ja, i viktiga lägen med boxplay och så vidare. Och kanske som vi var inne på förut att ta död lite grann på motståndarnas offensiva vapen i egen zon och så vidare när pucken ska släppas där. Och de spelarna som inte var bra i kvartsfinalen ska vara bra i semifinalen nu. Ja, men det var väl lite därför inte Färjestad vann lättare, om man ska säga så, för att inte alla kom upp i nivå. Men nu tror jag att man gör det. Jonas? Nej, det, alltså, jag håller med. Jag tycker ändå att en sån som Alex gjorde det bra efter förutsättningarna. Han spelade sista grundseriematchen och sen hoppar in i ett slutspel. Det är tufft, alltså, det är annorlunda hockey och han var borta länge. Men och så Linus Johansson tycker jag var ju bästa forwards under den serien och jag tror att han kommer fortsätta vara. Han har ju också som sagt spelat han är inne med näsan och han sticker in näsan. Han är en skön lirare, det är bra att ha i sitt lag. Det är lite sån här som kan krypa under skinnet på spelarna också. Det är kanske en sån som man ska matcha kanske mot Josefsson, eller för han är lite pålitlig i båda ända liksom. Och så att han är ju ett riktigt lok, men han har inte de där skillsen kanske. Nej, nej, och sen så tycker jag en som jag vill hylla lite grann faktiskt från som inte får några rubriker. Martin Johansson tycker jag klev upp och tog sin roll på ett bra sätt här nu. Han har ju varit en offensiv spelare kanske sista åren. I år har han väl inte fått ut någonting av det, eller så mycket av det, samtidigt som han varit skadad. Men jag lade märke till att han åkte runt och klappade om killarna, du vet, innan tekningarna och tog lite ansvar och visade att han är en av de äldre och han har varit med och vunnit förut. Så det är sånt som jag tänkte på som jag gillar av honom. Tips då, Jonas? Nej, det blir 7 matcher här också. Jag ser inte att det ska gå. Kan du säga någon att den 4-3 till Färjestad då är på 7 matcher eller? Nej, det finns ju inte. Nej, jag har ju sagt hela tiden jag tror Färjestad kommer vinna. Jag är helt säker på det, men jag tror inte det kommer bli tufft. Och därmed så det kan ju inte bli tuffare än att det går till 7 matcher då. Thomas? Jag säger 4-2. Ja. 4-2 till Färjestad. Jag säger 4-3 till Färjestad. Jag kan ju inte sitta här i 14 dagar och tippa mot Färjestad, men jag tror Färjestad klarar det här. Thomas Rönnqvist, Jonas Höglund, stort tack för att ni tog er tid. Tack. Och till er andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV. Ni hittar oss på Zappa, Telia, kom hem. Ni hittar oss också på sociala medier, Facebook, Instagram. Ha en bra dag och fortsätt att följa hockeyn. Det här kommer bli några roliga veckor. Tack. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Gräsdalens däckservice. Hockeytown, Värmlands hockeybutik. Elektra Lindblad, byggakustik, Jetpack och Skogals Folkets Hus.